klart. Kör! Går iväg i V75s femte avdelning Olympiatrav Stejern. Invändigt nummer ett Askunst Sigvard som har ledningen än så länge. Men här kommer tre Kimmas Magic, favoriten. Galopp för åtta Kipling Pace. Som tredje följer två Quislavec. Nummer tre Kimmas Magic har nu ledningen när vi strax går ur den första svängen. Följd rygg av nummer ett Askunst Sigvard. Lucka till tredje hästen nummer två Quislavec. Vinner spår sedan nummer fyra Ivory Queen. Först i andra spår en bit ner. Nummer sju Costa Tanti Soldi. Halvarvet på 17,1. Längre ner på innerspår har vi femte invändigt för nummer 11 Strong Reasons. Fram som tvåa i andra spår en bit ner. Nio Alfasta Vinci. Ännu längre ner i kön så har vi på väg fram i tredje utvändigt nummer 10 Paolo America. Strax upp till första tusen med tre Kimmas Magic. Fredrik Persson i ledningen, först i andra spår. Nummer 7 Costa Tanti Soldi som lägger lite press här, 1000 meter på 16,2. Lite körning mellan Kimmas Magic och Costa Tanti Soldi. Nummer 7 Costa Tanti Soldi pressar för att ta över. Det gör också så när vi har knappt två varv kvar. Långt ner i kön ser vi att nummer 13 Dream Duo har kommit fram i andra utvändigt. Där bakom tredje utvändigt för 5 Uno de Juflo. Som är fjärde i andra spår. Nummer 12 Pengest. Femte utvändigt 14 Freeman. T. Porter. Allra sist i andra spår. Nummer 15 Winning Lab. Ledande 7 Costa Tanti Soldi passerar 1500 meter på 15,2. Följt av tre Kimmas Magic i rygg, tredje invändigt ett Askulf Sigvard. Framåt först i andra spår 9 Alfas Da Vinci och bakom sig andra utvändigt nummer 13 Dream Duo. Som fjärde häst på innerspåret finns nummer 2 Quislavec, femte invändigt för 4 Ivory Queen. Strax passering 2000 meter med nummer 7 Costa Tanti Soldi och Pekka Korpi i ledningen. På varv på kilometertiden 15,7. Ut på slutrundan i Olympiatravstejen med 7 Costa Tanti Soldi i ledningen. Före 3 Kimmas Magic i andra spår 9 Alfas Da Vinci, andra utvändigt 13 Dream Duo. Tredje utvändigt 5 Uno de Juflo. Där bakom som fjärde häst i andra spår, nummer 12, Paying Guest, femte utvändigt 14, Freeman T. Porter. Det är inga attacker från kön ännu när vi går ut på den sista bortre med nummer 7, Costa Tanti Soldi i ledningen. Följd av tre Kimmas Magic i rygg, fortsatt först i andra spår, 9 Alfas Da Vinci. Tredje invändigt 1, Askul Sigvard. Som fyra på inne, nummer 2, Quislavec. Provar nummer 12 Paying Guest i tredje spår, får med sig 14 Freeman T. Porter, men dessa har långt fram till ledande 7 Costa Tanti Soldi som nu finns i slutsvängen har 400 meter kvar. Följd av 3 Kimmas Magic, 9 Alfas Da Vinci. Där bakom nummer 1 Askul Sigvard. Nummer 7 Costa Tanti Soldi i ledningen när vi kommer in för upplopp. Där bakom i rygg på ledaren avvaktar 3 Kimmas Magic. 7 Costa Tanti Soldi leder, här kommer de i andra spår och tar över. Det är nummer 9 Alfas Da Vinci som nu har grepp för Joakim Lövgren, har mindre än 100 meter kvar. Och det kommer att bli nummer 9 Alfas Da Vinci, även om 3 Kimmas Magic spurtar bra. Alfas Da Vinci.
Här segrade nummer 9 Alfa Stavinci och Joakim Lövgren. Gällande andra och tredje platsen ber vi att få återkomma mot någon ämne som kontrollerar löpningsfilmen. Segrade Alfa Stavinci är uppfödd av Magnus Färmskog i Lenhovda. Ägd av stall Jan Lenhovda Växjö. Tränad och körd av Jägersros Joakim Lövgren. Vi hälsar hela kretsen kring Alfa Stavinci. Hjärtligt välkomna fram för prisutdelningen i vinnarcirkeln. Prisutdelare är bland annat Sofia Engström, Emma Nordin, Emma Rask och Lina Wester, ishockeyspelare. Varsågod. Ja, Joakim Lövgren är på väg upp för segerintervju, men de som ska dela ut priset, mina damer och herrar, det är ju tjejerna, några tjejer här från Damkronorna. Sofia Engström från Leksand, Emma Nordin, Modo Hockey, Fanny Rask från AIK och Lina Wester från Leksand. Och Sofia, de skickar fram dig. Det var du som skulle få prata. Hur var det nu i Sochi? Det var nära, var det? Det var nära, men det nära räcker ingenstans. Hur står sig svenska Damkronorna nu, tycker du? Jag tycker vi har tagit stora kliv framåt och det tänker vi fortsätta med. Hur är viktigt att ni får behålla Leif Bork i ledningen här? Det är klart det skulle betyda mycket och han har gjort ett bra jobb med oss nu under OS och inför OS. Så att, vi får se hur det blir då. Lycka till i fortsättningen. Tack så mycket. Nu ska ni få dela ut pris här till Joakim Lövgren och Kajsa. Du ska väl ta en liten segerintervju kanske? Ja, det tror jag absolut att jag ska göra med en nöjd kusk som har fina minnen av Olympiatravsdagar på Åby. Ja, det är helt rätt. Idag var kul, men den gången var det helt fantastiskt. När du vann med Brioni, då vet du vad Veijo Heiskanen går igenom just nu. Ja, jag mötte honom sen 10 minuter senare. Han är fortfarande leende på läpparna. Jag förstår honom. Han har guldmedaljen kvar runt halsen. Jag tycker han ska ha kvar den tills han går lägger sig ikväll. Du sitter och kör lopp med den nu då? Ja, det tycker jag är kungligt. Absolut. Hur nöjd är du med Alfa Stavinci? Ja, det är en sån där krigare som man vill ha med sig ut i 3-1-lopp. Det är ju verkligen kraftprov och det finns att ge upp finns inte i hans register. Så att, han har inte den bästa tekniken men han har det största repubret. Så att, han är bra just nu. Vad tyckte du annars om loppet då? Vad tyckte du annars om loppet? Om det blev fler än det? Ja, jag var rätt så nöjd första varvet för jag förstod att jag hade bästa motståndaren framför mig då med Pekkas hästar. Och sen när Fredrik släppte ledningen så var inte det bra för mig, men min häst är relativt okänslig ändå, så att, det var ingen katastrof. Kul att vinna på V75. Det är alltid kul att vinna. Alltid kul, alla lopp och såna här dagar särskilt. Ja, speciellt såna dagar. Stort grattis. Tack så mycket. Joakim Lövgren med sin egen tränare Alfas Da Vinci vinner V75:ans femte avdelning. Vi ska sticka mellan med den definitiva ordningsföljden. Segrade gjorde ju nummer 9 Alfa Stavinci. Tvåa blev nummer 3 Kemas Magic, Fredrik Persson och 3 nummer 1 Askhult Sigvard, Tomin Karlstedt. Rätt ordningsföljd alltså 9-3-1. Snart ska vi dela ut lite fler priser här i vinnarcirkeln. Bland annat så har Harry Hatrow dykt upp efter hans Olympiatravs finalslopp. Nu är han nyduschad och klar och han har nämligen blivit årets häst
för BTR. Det ska vi dela ut och andra priser om en liten stund. Men först så tycker jag att vi ska ta emot vinnarna av dagens nionde lopp. De vänder upp nu i en segerdefilering och väntar på att få höra era applåder. Alfas Da Vinci och Joakim Löfgren.